Först och främst, Mats, så kommer jag ta upp ett jättestort urval av produktioner där du varit inblandad som översättare. Och jag vill varna om att det kommer vara många, så att du är beredd på det. Jag är beredd. Du har översatt bland annat Långbens olympiska spel, kortfilmsamling på VHS, Disneys Oscarskavalkad, kortfilmsamling på VHS, Grattis Kalle, kortfilmsamling på VHS, Jafars återkomst, Disneys Pinocchio, omdubbning 1995, Pingvinen och lyckostenen, Aladdin och rövarnas konung, 101 dalmatiner spelfilm, Djungel-George, Alice i Underlandet, 1998 års omdubbning, Flubber, Skönheten och odjuret 2, Den förtrollade julen, Lejonkungen 2, Simbas skatt, Prinsen av Egypten, Ett småkrypts liv, Joe, Jättegorillan, En extremt långbent film, Vägen till Eldorado, Dinosaurier, Den lilla sjöjungfrun 2, Havets hemlighet, 102 dalmatiner, spelfilm, Kejsarens nya stil, Lady och Lufsen 2, Ludde på äventyr, Shrek-filmerna, Atlantis, En försvunnen värld, Monsters Inc. plus Monsters University, Spirit, Hästen från vildmarken, Skattkammarplaneten, De 101 dalmatinerna 2, Tuffs äventyr i London, Nalle Pus jul, Nasses stora film, Hitta Nemo plus Hitta Doris, Björnbröder, Lejonkungen 3, Hakuna Matata, Madagaskar, Askungen 3, Det magiska trollspöet, Wall-E, Upp, Det regnar köttbullar, Draktränaren, Megamind, Toy Story 3 och 4, Dumma mig, Rango, Mästerkatten, Lorax, De fem legenderna, Röjar-Ralf, plus Kraschar internet, Big Hero 6, Insidan ut, Minioner, Zootropolis. Har jag missat någon? Ja, det var flera av de där jag knappt kom ihåg att jag översatt. Det kan vara så att de missar någon, men jag är inte säker. Nu ska vi gå in på frågorna. Och jag börjar med första frågan. Hur hamnade du i dubbranschen? Ja, det var så länge sedan, men det var nog så att jag hjälpte en kompositör med sångtexter. Och han hade jobbat åt den här dubbningsstudion med något annat, så han rekommenderade mig dit när de behövde översättare. Och det här är ju väldigt många år sedan, men ungefär så gick det till. Så jag kom in lite bakvägen så där, på att någon rekommenderade mig just när de behövde en ny översättare. Ja, så vitt jag har förstått det, ja, under 90-talet och början av 2000-talet så översatte du en hel del för KM Studio. Ofta så var det så att Monica Forsberg, som var VD för KM Studio och som hade Disney-kontraktet och hade ansvar för många av Disney-dubbningarna, hon var översättare och textförfattare. Men i många av dem hände det också att du fick hoppa in som översättare. Min bästa gissning är att hon kanske hade händerna fulla så att hon därför efterfrågade hjälp av en annan översättare som kunde ta hand om det. Jag tror du har precis rätt. I början så jag jobbar väldigt mycket med KM Studio, framför allt då under 90-talet och början på 2000-talet då. Framför allt i början då så jobbade jag väldigt mycket med Monica. Så ibland, jag för mig att det var så att hon gjorde sångtexterna till någon och jag översatte dialogen och så också i början. Så vi har nog varit inblandade i någon film tillsammans till och med, tror jag. Jag är inte helt säker. Fråga två. Hur kändes det att arbeta som översättare? Det var väldigt roligt. Det var helt annorlunda då, för då satt man ju och tittade på en videobandspelare samtidigt som man skrev på en skrivmaskin bredvid. Så länge sedan är det. Så jag satt ofta och spolade filmen. Jag hade videobandspelaren på golvet och så tryckte jag på knapparna med mina fötter för att jag skulle ha händerna fria att skriva.
Och fötter är inte så bra på att pricka knappar, så det blev ofta rätt mycket fel så där på det. Jag spolar fram och tillbaka. Man spolar väldigt mycket när man översätter så. Och det blev ofta fel när jag skulle låta fötterna sköta det. Men det var väldigt roligt. Jag tycker att det är väldigt roligt jobb, därför att det är så många utmaningar. Man måste få det att stämma med munnar, det ska låta bra och det ska vara roligt. Ja, nej, det är väldigt roligt för att det är väldigt svårt, så kan man säga. Okej, ja, man skulle ha varit en apa som har haft ett par extra händer på fötterna. Ja, precis. Det hade varit mycket bättre, mycket enklare. Fråga tre. Enligt vad jag läst så har du mycket sällan gjort det här, men i en film har jag läst att du endast varit inblandad som röst, medans Monica Forsberg gjort regi, producering, översättning och sångtexter. Och den filmen är Tarzan, där du gjorde en liten roll. Hur kändes det att då och då hoppa in som röst? Det är också väldigt roligt. Jag kommer inte riktigt ihåg hur det kom sig. Jag vet att jag var i studion när de höll på att spela in den. Och så sa de, åh, kan inte du göra, vi behöver någon som säger, jag tror att jag sa ungefär så här mycket, skynda på där borta. Sen var jag klar. Det var nog inte så mycket mer, det var några små ord så där bara. Och det var nog för att jag var i studion bara, så att de sa, kan inte du gå in och läsa in där och så. Och då märkte jag hur svårt det var också. Den sidan är också jättesvår, att pricka det här och säga det som är rätt. Jag är ju inte skådespelare, så det var, ja, jag tyckte det var så. Men det var väldigt roligt att få vara med. Jag tror att jag har i Madagaskar, tror jag det var också, Och nu minns som jag man. läste ditt namn bland övriga röster där också. Ja. Och där var det ju, till skillnad från Tarzan, så var det i fallet med Madagaskar, där var du ju inblandad som översättare också. Precis, och då satt jag med i studion när, jag tror att det var Mikael Nyqvist spelade en av huvudrollerna, och då var jag med i studion när han spelade in. Så då var det samma sak då, att det var några små grejer som behövde spelas in, och så fick jag hoppa in bakom mikrofonen också. Han tog en rast just då, så hoppade Ja, förlåt, ja, det är väl så att Mikael Nyqvist spelar giraffen Mellman i de filmerna. Mikael Nyqvist lever inte längre, tyvärr. Han gick bort alldeles för tidigt. Men ja, en side note från början. Var det inte tänkt att det skulle vara en giraff i den filmen? Från början var det tänkt att det skulle vara en okapi, men de flesta barn vet ju inte ens var en okapi är. Så de tog den mer kända släktingen, nämligen giraff. Det kan nog stämma. Jag tycker mig minnas att jag också har hört det ryktet, att det från början skulle vara något annat, ja, än okapi. Och du har rätt i att Mikael Nyqvist gick bort alldeles för tidigt. Och han gjorde en väldigt bra Mellman i den filmen. Precis, det är det giraffen heter, Mellman. Och även de tre andra huvudrollerna är bra. Björn Kjellman som lejonet Alex och Zebra Marty med röst av Anders Lundin och Regina Lund som flodhästen Gloria, som är den enda kvinnan i den kvartetten. Ja, det var en rolig film. Ja, och som jag förstått det så kom den filmen ut 2005 och Dreamworks gjorde den filmen. Och 2005 var en övergångsperiod när KM Studio gick över till att skaffa en bransch i Stockholm också. Innan dess hade det alltid varit i Karlskoga. Det stämmer. Det var väl så att det var rätt bökigt. Det var ju många skådespelare som bodde i Stockholm, och det var rätt bökigt att hela tiden frakta folk till Karlskoga för inspelning. Och då var det enklare att samarbeta med en studio i Stockholm också. Ja, å andra sidan var det ju lättare med långfilmer som jag förstått det. Oftast när det
bara en långfilm så var det mer påkostat. Och då var det ju också mera genomförbart. Vid tv-serier kräver man att det ska gå snabbt. Så att det är ofta så att jag förstår att en studio ofta anlitar stammisar. Ja, det gör de absolut. Det är skådespelare som är vana att jobba och sätta repliker snabbt. Att det inte behövs så många omtagningar och så. Absolut. Duktiga skådespelare som är duktiga på det är klart att de får väldigt mycket jobb. Så det finns en del som dubbar väldigt, väldigt mycket och som är oerhört duktiga på det. Precis. Och nummer fyra, vilka skådespelare, dubbare, artister, programledare ser du själv upp till? Oj. Det var en svår fråga. Jag tror att jag är väldigt imponerad av de här som går in och är väldigt seriösa och gör sitt jobb verkligen på riktigt. Ofta är det människor som är duktiga skådespelare, även i andra sammanhang än dubbningar och så. Men jag tror att jag är nog mest imponerad av det här, de som verkligen kan sitt jobb, yrkesmänniskor. Det är nog det jag blir mest imponerad av. Jag kan inte säga något speciellt namn just nu, men det finns en hel uppsjö sådana som, när man ser dem jobba i studion så ser man att det här är proffs som jobbar. De vet precis vad de gör, de har läst på innan och de har övat på sina roller och sådär. Det är nog en sån sak som imponerar mest på mig nästan, att man gör sitt jobb ordentligt liksom. Inte fuskar iväg det för att det är tecknad film och så, utan att det görs ordentligt så. Ja, jag förstår. Ja, ibland har ni också översatt spelfilmer och oftast de är familjeriktade och enligt vad jag hört så ska spelfilmer vara svårare att jobba med om man jämför med tecknat för att det är riktiga människor. Precis, det syns mycket tydligare när munrörelser inte riktigt stämmer. Det är också så att vad ska man säga, det är alltid svårare att förstå vad någon säger om inte munnen stämmer exakt med det de säger. Så blir det liksom svårare att höra vad de säger. Så konstigt nog så en del av vårt det sitter också i ögonen, att vi ser hur munnen rör sig. Och det här blir extra tydligt i spelfilm, att munnen inte är så exakt. Det kan ju inte bli exakt eftersom det inte är samma språk. Och det gör det, vi reagerar med det. Vi reagerar inte så mycket om en tecknad figur inte rör sig exakt som det de säger. Men när en riktig människas mun inte riktigt stämmer, då reagerar vi på det tydligare. Så det är sant, det är svårare. Man får lägga mer på att få synken, alltså klaffarna med munnen att stämma än när man gör en animerad tecknad film. Nummer fem. Vilka är dina favoritdjur? Menar du i filmer eller i verkligheten? Ja, egentligen menar jag på riktigt, men ja, du kan säga båda. Ja, okej. I verkligheten tror jag att det är fiskljusar tycker jag är väldigt fina. Fiskljus, det är en fågel, det är en fiskande rovfågel. Precis, stora, vackra, vita och väldigt. Jag tror i alla fall att de är väldigt intelligenta. Jag har ett sommarställe och där brukar vi åka ut och fiska. Och på våren, om man kommer för nära ett fiskljusbo, då flyger mamman, jag tror att det är mamman i alla fall, jag är inte säker, men en av de vuxna flyger ut och flyger över båten och visar tydligt att kom inte närmare nu, jag har koll på dig. När man kommer ut nästa gång, då flyger hon upp lite och tittar. Tredje gången man kommer ut, då tittar hon upp över boet och så, det är han igen. Så det känns som att de liksom håller koll på människor, vet vilka som kan vara farliga eller så. Så fiskljusar tycker jag rätt mycket om i verkligheten.
Vad ska vi säga, animerade? Ja, men jag tycker åsnan i Shrek är väldigt rolig. Åsnan, ja, Jonas Malmsjö på svenska gör en jättebra insats, och även den engelska rösten Eddie Murphy, och du var ju med i den, du översatte filmerna. Ja, precis. Och där hände det som väl ingen trodde var möjligt. Eddie Murphy pratar väldigt, väldigt fort. Men när Jonas Malmsjö gjorde sina provinspelningar från början, då hade jag skrivit och då hade jag dragit ner lite på texten, för jag visste att det skulle bli svårt att hinna med på svenska. Så jag var lite kortare på svenska för att det skulle vara en möjlighet att hinna med. Då sa regissören till mig, nej men Jonas Malmsjö, han pratar fortare än Eddie Murphy. Så, du kan ha lika många ord som original, för han pratar ännu fortare, sa han. Nummer 6, vad är din favoritmat? Och fläskpannkaka, tror Ja, det låter gott det. jag. Ja, det är väldigt gott. Särskilt med lingonsylt. Nummer 7, vad är din favoritsysselsättning? Att läsa, tror jag. Det är nog det som har följt mig längst i livet. Så om jag, och det är också någonting som man alltid kan göra. Jag tycker om till exempel att spela gitarr, men det kräver ju att man har en gitarr med sig, och det har man inte alltid. Men en bok kan man alltid ha med sig, så det går liksom alltid att ta till. Så jag tror att det är nog, ja, läsa får jag säga. Nummer 8, vilken typ av underhållning växte du upp med? Ja, jag hade en mamma som spelade amatörteater väldigt mycket och så. Så jag såg väldigt många revyer när jag var liten. Såna här kardemummarevyer och alla möjliga som fanns då på 70-talet framför allt. Jag såg jättemånga revyer och så såg jag mycket teater, för hon också så här, så hon hade nog, jag tror att hon var med i en teaterklubb och så. Så ibland så fick jag följa med på. Så jag såg väldigt mycket Shakespeare-pjäser ett tag och så också. Och det kanske man inte väntar sig så mycket av en kille på 8-9 år eller så här. Men jag tyckte det var jätteroligt. Jag älskar att gå på teater. Och så ja, i den åldern var det mycket teater. Sen såg man på TV och så förstås, med allt det som var då. Men det fanns ju inte så mycket på TV. Det var bara två kanaler. Nu låter jag som att jag är född på 1800-talet när jag hörde när jag pratade, men det var verkligen annorlunda. Ja, så jag har, rätta mig om jag har fel, men enligt min, jag minns när jag dubbelcheckade min sökning på dig att du är född på 60-talet. Ja, det stämmer. 1964 är jag född. Så jag fyller 60 nästa år. Ja, okej, ja, nu ska vi se här. Vilka produktioner har varit roligast för dig att översätta? Shrek var väldigt rolig. Shrek, det fanns mycket, många roliga figurer i den. Det var många roliga. Jag var tvungen att hitta på svenska begrepp för saker som det inte riktigt fanns något svenska ord för och så. Den var väldigt rolig. Jag tyckte också om Hitta Nemo. Det var en väldigt rolig produktion. Och sen var det en Djungel-George. Den var jag med på din lista där och så. Den vet jag att jag satt och skrattade. Det är en elefant som springer genom djungeln och får sladd och sladdar i en kurva. Och jag vet att jag satt och skrattade och spolade och tittade på det där gång på. Annars så när man sitter och jobbar så skrattar man väldigt sällan själv, för man är så koncentrerad på själva jobbet. Men där var jag tvungen att spola tillbaka och titta på den där sladdande elefanten. Säkert 10 gånger och skratta så att de andra på kontoret var tvungna att komma och titta vad det var jag skrattade åt och så. Så den tycker jag var väldigt rolig. Och jag vet inte om jobbet var så roligt med den, men det var en väldigt rolig film att titta på medan man spelade in. Ja, och ja, det är väl så att när man jobbar som översättare så behöver man bearbeta, för att det blir inte så lyckat om man översätter allting rakt. Nej, det är sant. Ofta är det ju skämt som ordvitsar som fungerar på engelska, men översätter man det till svenska så finns det inget skämt längre.
då måste man försöka hitta på en liknande ordvits som fungerar på just det stället och ändå inte blir konstig i historien och är ungefär lika rolig. Och det är just de här skillnaden mellan språken, det är det som gör det svårt, men det är också det som gör det roligt. Och det blir en del bearbetningar. Där det funkar så tar man såklart en rak översättning. Där det fungerar så gör man ju det, men ofta så gör det inte det. Och ofta måste man då förklara för den amerikanska kunden varför man ändrar. Och så man får skriva listor på så här, det här, de kan titta på något och så ska jag göra en, det kallas för en back translation. Jag får en översättning, så skriver jag en svensk översättning, sen översätter jag tillbaka det till engelska så att de ska förstå vad det är jag har skrivit. Engelska tillbaka översättningen, den kan ju ibland bli jättekonstig där om jag har hittat på ett skämt på svenska som inte alls funkar på engelska då istället. Så där kan man behöva skicka fram och tillbaka ganska många gånger innan de förstår vad det egentligen är jag har gjort. Men det är både den svåraste och den roligaste delen av jobbet, att bearbeta texten. Ja, men jag förstår. Och tillbaka till Rektor. Jag har ju tagit upp Jonas Malmsjö. Och då har vi själva huvudrollen där. Ja, även om Shrek inte var DreamWorks första långfilm så är det ändå den som folk associerar med DreamWorks. Och ja, många fans misstar den som den första DreamWorks-filmen just för att den ändrade studion historia. Och men tillbaka till svenska, huvudkaraktären Shrek är ju Samuel Fröler och prinsessan Fiona Helena av Sandberg, så en väldigt bra trio till röster. Och Hitta Nemo som du nämnde, ja, fulla drag där, Leif André som pappa Marvin och Ulla Skog som Doris. Och Doris är ju en rolig karaktär för att hon har närminnesförlust och vad Ulla levererade där. Och vad Leif levererade i Marvins irritation. Ja, Marvin är lite rolig för han heter ju Marlin i originalet. Men på svenska när man säger det så låter det som Malin. Då låter det som ett kvinnonamn istället. Därför fick han på svenska heta Marvin istället. Men Ulla Skog gör en fantastisk roll. Det var Ellen DeGeneres som gjorde den amerikanska originalet där. Men jag tycker nästan att Ulla Skog är roligare än originalet där i sin tolkning av det. Den är väldigt bra. Ja, och Anders Jansson gör ju en, ja, som Hayen Bruce. Det är väl så att han är skånsk i den. Och Mikael Persbrandt är ju Gill, den där svartvit randiga fisken i akvariet. Precis, och Bruce, du vet du hur han fick sitt namn? Nej, jag har nog glömt det. Ja, det i filmen Hajen. Den, alltså spelfilmen Hajen, så den mekaniska haj de använde, låtsashajen som de spelade in med, kallade de för Bruce. Så det var därför Bruce i Hitta Nemo fick heta Bruce, efter den mekaniska hajen som de spelade in. Den riktiga hajen. Då går vi till Djungeljord som är ett specialfall, för det är ju en spelfilm. Ja, det är endast två karaktärer i filmen är det som inte är människor. Ja, det ena är apan eller gorillan där. Ja, och Allan Svensson gör den rösten och han är som alltid mycket bra i den. Och ja, som jag förstått det så var det en människa i gorilladräkt där. Och sen
Ja, berättarrösten är nästan en karaktär fast han syns aldrig i bild. Och där har vi en person som ofta är förekommande i dubbningar. Roger Storm gör en riktigt rolig berättarröst där. Ja, den är väldigt roligt skriven, den berättarrösten också. För berättarrösten, det är som om figurerna i filmen hör berättarrösten. De spelar ofta mot den och det gör det väldigt roligt. Han liksom regisserar folk i folkmassan. Nej, ni ska säga så här. Och så. Och det är så, du har rätt, Roger Storm gör det riktigt bra också. Och den här gorillan som, det var väl den Allan Svensson spelade, eller hur? Ja, alldeles riktigt. Jag tror med att det var John Cleese i originalet som gjorde det. Ja, det minns jag att det var. Du regisserade Allan i en dubbning som jag förstått det. Nej, du regisserade inte. Det var Stefan Berglund som gjorde, förlåt jag sa fel, men du var med som översättare i den filmen. Ja, det var Kejsarens nya stil. Det är väl så att Fredrik Hiller också är med i filmen och gör Kronk. Jag gjorde en intervju med honom förra året. Ja, det är väl så att Allan Svensson gjorde John Goodman i den filmen. Han gjorde även detsamma i Monsters Inc. Som Anna Nyman regisserat. Precis. John Goodman har ju dubbat väldigt mycket. Han har ju en väldigt speciell röst, en väldigt mycket bas och väldigt mycket botten i den rösten. Och det är imponerande av Allan Svensson att göra den så bra som han gör. För John Goodman har en väldigt speciell röst, men han gör det jättebra. Kronk är en av mina favoritfigurer. Det är också en sån här film som jag har suttit och skrattat åt när jag såg den här Kronk, den här inbilske människan, väldigt sådär självgod och så, och ganska korkad samtidigt. Det är en väldigt rolig figur. Komma till fråga 10. Vilka produktioner har varit svårast för dig att översätta? Det är svårt att säga. Den här Spirit, Hästen från vildmarken, den var knepig. Det var väldigt mycket sångtexter och väldigt den var svår att få till så att det blev bra. Prinsen av Egypten var också det. Det var ju faktiskt Dreamworks första stora anime. Ja, så var det faktiskt. Och det var en av Dreamworks få tecknade, alltså handritade filmer. Om jag gjort min research rätt så har Dreamworks gjort 5 handritade långfilmer och 3 av dem har KM Studio varit inblandad i och där har du också varit inblandad som översättare. De Dreamworks handritade filmer som du varit inblandad i och som KM Studio gjort, det är Prinsen av Egypten, som sagt, Vägen till Eldorado och Spirithästen från vildmarken. Och det är väl så att Spirit är den av de 3 som har minst dialog i sig. De 2 andra har det varit en annan studio som gjort, Sun Studio. Sun Studio i Stockholm. Josef, Drömmarnas Konung, som släpptes direkt på video och DVD. Sen Dreamworks sista handanimerade film, Sinbad, Legenden om de 7 haven. Där är förresten Jakob Stadell med och gör huvudrollen och honom kommer jag att intervjua om en vecka. Ja, vad spännande. Ja, men jag kommer ihåg när den här Prinsen av Egypten, den var lite knepig därför att det var så noga med, det är ju en biblisk historia, så det var ju tvunget att kontrolleras så att det stämde, att översättningen stämde även bibliskt så att säga. Så det kommer jag ihåg var lite krångligt att få till och se till att allting blev rätt. Och det var en som var väldigt kunnig, om det kommer jag inte ihåg vad han heter, men som kontrollerade så att allting stämde och sådär och tipsade och hjälpte till. Jag kunde fråga om det var något som jag blev osäker på. Så.
Men det var verkligen en gigantisk produktion. De stod verkligen på stort det första de gjorde där med prinsen. De visade direkt att de ville vara med i matchen, så att säga. Och så finns det en film du har översatt, men som de flesta sorgligt nog inte känner till. Och det unika med den filmen är att den i Sverige aldrig getts ut på DVD utan bara på VHS. Och det är väl så att det är Don Bluth som har gjort den filmen. Och den filmen jag talar om, ja, det är nog den enda som KM Studio dubbat, den enda av Don Bluths filmer som KM Studio dubbat. Och den filmen är Pingvinen och Lyckostenen. Ja, det är väl så att det är huvudkaraktären Pingvinen Hubbe görs av samma person som också gör den svenska rösten till Simba i Lejonkungen, nämligen Frank Ådahl. Och hans love interest Marina, det är väl så att det är den fantastiska Pernilla Wahlgren som gör den rösten. Och den sura klipphopparpingvinen, det är Rocco. Det är väl så att det är Tommy Nilsson som gör den. Och så filmens skurk, Drake, det är väl så att det är han Jan Åström som gör den rösten. Och han har ju gjort ganska många bra dubbningar genom åren. Ja, han har en stor och fin röst. Det var kul att du sa den här filmen, för den hade jag glömt, Pingvinen och Önskestenen. Den har liksom lite försvunnit från, man såg liksom inte riktigt till den. Men jag vet att när jag gjorde den så tyckte jag om den, jag gillade filmen. Så det var roligt att du tog upp den, för den hade jag glömt bort helt. Det var väldigt länge sedan den gjordes, jag kommer inte ihåg vilka år det var, men det var väldigt länge. Man kan, beroende på hur man ser det, så har jag två svar att ge den. På den. Alltså, i USA så hade den urpremiär någonstans i början av 95, tror det var april 95. Men i Sverige så fick den aldrig biopremiär utan gavs ut direkt på VHS. Det var väl så att det var 1996. Och om jag gjort min research rätt så var det ju Anders Öjebo som gjorde regin där. Och han har ju dubbat jättemycket genom åren. Bland annat den fantastiska insatsen som Musse Pigg med den här falsetten. Ja, Anders Öjebo har ju dubbat väldigt, väldigt mycket. Och han har också regisserat och varit tekniker i studion hos oss. Han är verkligen en som kan branschen. Och han kan dessutom sjunga väldigt bra, vilket gör att han kan göra väldigt många olika röster och dessutom sjunga. Så han blir ju väldigt, det är lätt att använda honom i produktioner, så att säga, eftersom han kan så mycket saker. Nu ska jag gå över till två filmer där dubbningarna, där översatt, har varit lite speciella. Och då undrar du vad som är speciellt med det. Jo, det kan jag tala om. Det speciella med det är att det varit omdubbningar. Alltså omdubbning är när man dubbar en film som redan har svenskt tal. Och bägge dessa omdubbningar gjordes direkt till när filmerna skulle släppas på VHS. Och i Disneys fall så är det oftast nödvändighet att var oftast en nödvändighet i många fall att dubba om filmen för att originaldubbningarna inte finns bevarade i separerade ljudband, alltså enbart dialogen och sångerna, utan bara en färdig monomix. Och det är nödvändigt att dubba om filmerna för att få fram 5.1-ljud. Där var Monica Forsberg inblandad i omdubbningarna oftast och KM Studio som regissör på 90-talet. Och i två av dem har också du varit inblandad som översättare. De jag talar om är Pinocchio när den skulle ges ut på VHS oktober 95 och Alice i Underlandet när den skulle ges ut på video mars 98. Och då börjar vi med Pinocchio.
Du har översatt dialog och alla sånger utom Ser du stjärnan i det blå? Allt du önskar kan du få. Den kända texten behölls i omdubbningen. Ja, och där har jag lite översättningar du gjort som jag är lite fundersam över. Ursäkta, jag har pratat så mycket, jag behöver hämta andan. Ja, gör det. Och ja, det är väl så att ja, när Pinocchio sitter fången i en bur och den blå fen ska trolla ut honom, ja, där säger hon, detta är sista gången jag kan hjälpa dig. Ja, visserligen är Benjamin närvarande, men i det här fallet så är det Pinocchio som råkat illa ut. Så varför hade det inte fungerat med detta är sista gången jag kan hjälpa dig? Vad hade jag skrivit? Vad sa du först? Alltså, detta är sista gången jag kan hjälpa er. Aha, okej. Ja, jag minns inte exakt det, men det var kanske där, om Benjamins syrsa var med i scenen så kanske det helt enkelt var det, att det blir konstigt om hon pratar. Särskilt om hon innan har pratat både med Benjamins syrsa och Pinocchio. Så kan det kännas konstigt om hon plötsligt säger dig och om man inte ser vad hon tittar eller hon tittar lite på båda och sådär. På engelska är ju det väldigt enkelt eftersom det är you, och då behöver man liksom inte ta ställning till det. På svenska så måste man välja väg. Och antagligen var det väl så, som sagt jag kommer inte ihåg riktigt hur jag tänkte, men antagligen var det så att jag kände att det blir konstigt om hon säger dig när Benjamins syrsa också är med. Men jag är lite osäker, jag kommer inte riktigt ihåg hur jag tänkte. Men det är en viktig punkt du tar upp, just det här med you som alltid kopplar till det. Det är väldigt enkelt på engelska, men på svenska måste vi välja väg. Och ibland är det inte alldeles självklart vilken väg man ska ta. Okej, ja, och en annan översättning där jag är fundersam över är, ja, när räven Ärlige John ifrågasätter kuskens minst sagt olagliga planer och kusken svarar med, alltså på engelska är det there is no risk. På svenska har det översatts till det är ofarligt, men hade det inte fungerat med det är riskfritt, för i det här fallet så menar han att det inte finns någon risk för dem att bli ertappade av polisen. Ja, det kan stämma. Det är samma igen. Det här är så länge sedan så jag är osäker på hur jag tänkte. Det kan vara så att jag helt enkelt inte kom att tänka på ordet riskfritt. Att jag försöker, först tänker man så här, det finns ingen risk, tänker man först om man ska översätta det rakt. Och så känner man att fast det låter inte som svenska. Och så tänker man, vad skulle vi säga på svenska? Då kanske vi skulle säga att det är ofarligt. Det kan vara så att jag helt enkelt inte kommer att tänka på ordet riskfritt. Så enkelt kan det vara. Sen ska man också veta att ibland är det så att skådespelaren tycker att ett ord ligger bättre i munnen och i studion tycker att nej, jag tycker att ofarligt känns bättre här än riskfritt. Och så om regissören håller med så kan man ändra sig. Så det är inte, jag måste säga, det är inte alltid översättaren som har skrivit de ord som sägs, men ibland så ändras det i studion också. Därför att det känns bättre för skådespelaren, där skådespelaren tycker att det passar bättre med rollen, regissören tycker att det ser snyggare ut på bild. Ja, så ibland man kan inte vara helt säker på att det är översättaren som har skrivit alla ord som sägs. Så. Men här skulle jag, när du sa riskfritt så kände jag absolut, det borde vara det självklara valet här. Jag kanske inte kommer att tänka på det bara, jag vet inte. Ja, och sen har vi rollerna där i omdubbningen. Om jag minns rätt så är det, ja, det är väl så att huvudkaraktären Pinocchio, det är väl Johan Halldén som gör den. Och Benjamins syrsa är väl, det är Jan Modin som gör rösten, fast bara vid tal. Vid sång är det Bertil Eng och han har dubbat mycket hos KM. Ja, värt att nämna att också är Janne som gör kusken där också och
John Harrison är ju Geppetto och han var väldigt bra. John Harrison lever inte längre tyvärr. Han var också en väldigt bra Joakim von Anka och han var också sheriffen av Nottingham i Robin Hood och så Jasmine Vigards tror jag hon heter är det som gör den blåa Finns röst och Bomanjet gör den där räven ärlige John och han har gjort väldigt mycket hos KM Studio och så Strombolis röst det är väl Stefan Karlsén som gör den rösten. Han har varit med länge i branschen och han var också Svarte Petters röst på den tiden och Samuel eller Svensson. Jag tror detta blev hans sista dubbning för jag har inte sett henne i några senare dubbningslistor efter den Samuel eller Svensson. Det är väl så att det är han som gör Lampis i den filmen, den där pojken som Pinocchio råkar hänga med. Ja, jag kommer inte ihåg riktigt. Det är samma sak där. Det är så länge sedan så jag kommer inte ihåg. Och man ska ju veta också när jag översätter, ofta vet ju inte jag vem som sen ska spela in det. Så när det väl spelas in, då är ju mitt jobb klart så att säga. Så ofta lägger jag inte det på minnet så där, vem som gör vilka roller därför att då är jag redan färdig med jobbet så att säga. Däremot kan jag ju sen när jag ser det svenska resultatet, när jag ser det färdiga, då lägger man ju märke till vissa och sådär. Men alla roller kan jag inte. Huvudrollerna brukar jag ha koll på. Jag förstår, men det är väl så att jag som intervjuar inom dubbning så känner jag att det också kan vara värt att ta upp och prata om vilka som gör vilka roller istället för enbart gå på helheten. Ja, absolut. Jag tycker att det är viktigt att lyfta fram alla de som ser till att det blir bra gjort. Så jag håller helt med dig. Precis, och nu går vi över till den andra filmen som dubbats om, där du också var översättare. Det var Alice i Underlandet och där har jag hennes katt heter ju, katten talar aldrig, men det är väl så att katten på engelska heter Dinah. På svenska har det i omdubbningen fått den uttalningen Dina. Vore det inte enklare att behålla Dina? Jo, det kan jag nog tycka. När jag skriver så syns det ju inte om det. Jag tänkte nog att det skulle uttalas Dina. Det syns ju inte när man skriver det hur uttalet ska vara. Och jag vet inte varför man i studion valde att kalla det Dina. Kanske att det lät mer svenskt eller så. Alice i Underlandet är lite rolig för den har jag faktiskt gjort 2 gånger. Den har jag gjort. Nej, vänta, nu måste jag tänka. Nu tror jag blandar ihop det. Jag översatte nog boken till. Det gjordes en film av Tim Burton långt senare med Alice i Underlandet. Och det var nog bara boken jag översatte där, den så gjordes till film. Ja, förlåt, det var en parentes. Jag halkade iväg i huvudet. Jag är inte ens riktigt säker på vad jag gjorde det, men det var någon översättning jag gjorde. Ja, förlåt. Okej, ja, förlåt, ja, hur som helst, ja, och där har jag en intressant grej att ta upp, ja, för på engelska sjunger de för I'm birthday, och det blir ofödelsedag på svenska, vilket också används i originaldubbningen. Nu ska jag jämföra dessa tre saker med varandra på rad efter rad. På engelska, very merry birthday to you. Och nu ska vi gå, om man ser till hur de sjunger i originaldubbningen, på ofödelsedagen hyllar vi dig och till slut på svenska i omdubbningen. Ett hjärtligt vardagsdagsgrattis till dig. Ja, jag kommer ihåg att jag slet med den där. Ofödelsedag är väldigt orytmiskt på svenska. Det är väldigt svårt att få in det rytmiskt och att det låter bra.
Och så tyckte jag att en födelsedag, vad är motsatsen till en födelsedag? Ja, det är ju på något sätt en vardagsdag. Det var så jag tänkte. Det är liksom, ofödelsedag är motsatsen till födelsedag. Och på svenska så kändes det som att en vardagsdag, det är verkligen motsatsen till en födelsedag. Det är en helt vanlig dag som inte är någonting att fira. Alltså så. Medan de i filmen just gör det, de firar det här man inte brukar fira. Så jag tror att det var så mina tankar gick. Det kändes bättre som till musiken. Det blev väldigt orytmiskt med ofödelsedag tycker jag. Och så då jag valde vardagsdag. Men det där, det kan man diskutera hur länge som helst, hur man gör. Men, då tyckte jag att det var ett bra. Det är inte alls säkert att jag skulle göra samma val idag, men just då vet jag att jag tycker att nej, men vardagsdag känns bättre. Och det ska ha ett rätt antal stavelser också. Ja, precis. Det ska in och det ska rytmiskt fungera. Så betoningarna måste ligga på rätt stavelse också. Det räcker inte med att stavelsemängden är samma. Det ska också vara betoning på rätt stavelse. Så det är mycket, framförallt sångtexter. Om man säger att det är mycket att tänka på när man ska dubba, så när man ska dubba sångtexter så är det ännu viktigare. För att det är så mycket med betoningar och så också. Så de hamnar ju oftast såklart längre ifrån originalet också. Därför att man måste, för att få in det till en rytm, så måste man förändra mera. Så att säga. Ja, och Anders Öjebo är ju också med i den här Alice i Underlandet. Han gör nästan hälften av rollerna. Som jag förstått det så brukade folk som varit inblandade bakom kulisserna också då och då hoppa in som röst. Och det var det ofta Anders gjorde på 90-talet. Och samma sak gjorde Monica Forsberg som ofta regisserade. Ja, och för att återgå till Alice i Underlandet, ja, andra personer medverkar också där, till exempel Ulf Kjellvik gör både Dodo och Larven i den och han har gjort väldigt mycket i KM-studio och ja, Roger Storm är ju filurkatten och han har också gjort mycket och Hasse Andersson som är Monica Forsbergs man, det var väl han som gjorde Påskharen som jag förstått det och Kajsa Ankas dåvarande svenska röst, Marie Kuleflak, det var väl hon som gjorde Stora systern och Hans Lindgren är ju Vita kaninen och han har dubbat väldigt mycket genom åren. Hans Lindgren lever inte längre tyvärr. Ja, precis. Jag tänkte säga det. Det är verkligen hans röst är sådär som den dyker upp lite överallt och det är inte så många som kanske kan hans namn, men man skulle känna igen hans röst nästan överallt. Precis som Olof Thunberg som också har dubbat en hel del och som har en röst som man direkt känner igen och kanske inte kan sätta. Han lever inte heller längre. Han gick bort för ganska länge sedan också. Men han hade också en röst som man direkt på något sätt känner igen. Många känner igen honom som Bamse såklart. Och Bamse-rösten så. Men han var ju också med i. Nu måste jag tänka vilken var det han var med av dem jag har gjort. Kan han ha varit med i Monsters Inc. kanske? Det stämmer. Han var Mr. Wardenose och han har även Kärre Kan i Djungelboken, Butter i Snövit och de sju dvärgarna. Han var Rufus i Bernard och Bianca, Olof Thunberg, jag menar Trofast i Lady och Lufsen. Och jag nämnde, ja, John Harrison har ju också gjort en hel del och var också en sån röst som man känner igen. Och ja, för att återgå till Alice i Underlandet. Ja, för ovanlighetens skull så var Sanna Nilsen med i den filmen och gjorde huvudrollen. Och Iva Boman gör ju Hjärterdam i den filmen också. Och Thomas Oredsson som var ny i branschen. Det var hattmakaren och rolig insats och Erik Donell är ju snickaren i den filmen också. Jag har gjort en intervju med honom som finns att se och så är det väl så att Andreas Nilsson gör Hjärtekung där och Andreas han har ju gjort jättemycket.
genom åren. Han är jätteduktig. Framförallt är han väldigt duktig på att göra en så unik roll som Kalle Anka. Ja, Andreas, han har ju gjort väldigt mycket under många år och han har också, precis som Anders Öjebo, en röst som går att använda till mycket. Alltså han klarar många olika typer av röster och väldigt skicklig i studion och så. Så det är en av de här hjältarna som ser till att det fungerar alltid, så att säga. Ja. Två filmer som jag håller varmt om hjärtat som du varit med och översatt. Den ena är Insidan ut och den andra är Zootropolis. Jag håller med, det är två bra filmer du lyfter fram. Jag tycker mycket om Insidan ut. Jag tycker att den är väldigt bra. Idén är väldigt bra. Och det är väldigt bra genomfört också. Jag tycker också om Zootropolis som i originalet heter Zootopia, tror jag. Ja, det är väl så att Hon har rättighetsgrej, tror jag, som. det var rättighetsgrej som gjorde att man i vissa länder var tvungen att döpa om till Zootropolis och i ett land så fungerade inte ens det. Därför fick den heta Zoomania. Men de två huvudrollerna, Hilda Henze som kaninen Judy Hopps och Jakob Stadell som räven Nick Wilde, de gör väldigt bra insatser. Faktum är att jag också kommer att intervjua dem denna månad. Ja, du har alldeles rätt. Jag tycker att de gör jättebra och som sagt, det är två bra filmer du lyfter fram. De tycker jag verkligen att folk ska leta upp på om de inte har sett dem. Att de letar upp dem och tittar på dem, för de är värda att se. Precis, och att jag älskar de här filmerna beror på att Insidan ut lyfter fram massor av blandade känslor så jag kan verkligen känna igen mig i dem för jag kan också ha blandade känslor ibland. Och när det gäller Zootropolis, den kombinerar ju båda mina stora intressen. En film med djur och som också är Disney-producerad. Ja, nej, den har mycket för sig. Jag älskar de här. I den filmen så tycker jag särskilt mycket om de här sengångarna som jobbar på kontoret. De är väldigt svåra att översätta därför att de pratar så, framförallt då hon pratar så otroligt långsamt att det är nästan svårt att hitta ord som fungerar. Ja, Ja, precis. Erik Haag gör den där Flash heter han. Ja, precis. Så är det. Så är det. Och det var svårt. Karaktären pratar så långsamt att det är svårt att få ord som säga så långsamt. Men den är väldigt rolig. Rolig figur och en bra film. Det håller jag med om. Jag tänkte på nu. I din lista som du tog i början så sa du, är det något jag har missat? Och då tänkte jag, var Mästerkatten 2 med? Det var faktiskt, jag tror att det var den sista jag gjorde. Den Ja, senaste jag gjorde. den senaste som du gjorde, det är sant. Jag såg den på bio faktiskt och jag märkte ditt namn när jag såg den när filmen var slut. Ja. Oftast är det också så att när du översatt i en originalproduktion så har du ofta kommit tillbaka för att göra det. Och nästa år ska det komma en Insidan ut 2. Och det är också på tal om Zootropolis 2 och Toy Story 5. Apropå det, den där ankdockan och kanindockan, hur tänkte du när du döpte dem till Acke och Smacke? Och förresten, Adam Alsing gör en av dem och han lever inte längre tyvärr. Han blev inte så gammal. Nej, han gick ju bort till covid. Acke och Smacke tror jag inte att det var jag som döpte faktiskt. Jag tror jag fick en lista på vad de skulle heta. Så de tror jag inte att jag har döpt. Och du har alldeles rätt i att det ofta är så att om man gjort originalfilmen så blir man tillfrågad åtminstone sen om. För då har man ju så att säga koll på världen. Så
Mästerkatten 2, den är ju liksom en del av Shrek-universumet. Där jag har varit med i massa olika produktioner och så. Problemet är med filmer för mig är att det tar väldigt lång tid att göra och man vet aldrig riktigt när de kommer. För det blir alltid lite förseningar och sådär från USA. Och jag är ofta ute på skolor och pratar och träffar en massa skolelever och sådär. Och pratar om mina böcker framför allt då. Och ibland så risken är att det där krockar. Och då ibland kan, så ofta tackar jag tyvärr nej till filmer. Fast en del skulle jag verkligen vilja göra, men jag tvingas tacka nej därför att jag vet att det här kan komma mitt i en sån här period när jag är ute flera veckor i skolor och pratar och så. Och det är lite tråkigt, för jag skulle hemskt gärna översätta mer film, men det behöver i schemat. Ja, då ska jag avrunda här. Tack och hej! Tack så hemskt mycket, Elias. Hej!